Då är vi inne i maj och idag ska det handla om mat. Och det är verkligen ett ämne som det finns en hel del underlag för diskussioner för. De flesta människor har starka åsikter om vad vi bör äta och vad man inte bör äta. Och det står en hel del i tidningar och i böcker om massa olika dieter. När man har en familj med små barn så tycker jag att följande diet är absolut ingenting vi gör. Utan vi äter och försöker så balanserat som möjligt. Tjejerna tycker om vissa rätter och de försöker vi göra så nyttiga som möjligt. Det är inte alltid så lätt att få barn att äta mycket grönsaker och massa fiber. När ett barn får diabetes på sjukhuset så, och kommer till sjukhuset, så är det flera personer i diabetesteamet som man får träffa. Det är mig, dietisten. Det är en läkare, eller flera läkare till och med, det är diabetessköterska och det är kurator bland annat. Och vad det gäller, maten är ju en stor del, så jag brukar boka in flera samtal. Och jag utgår alltid ifrån vad barnet och familjen brukar äta när vi pratar om vad som kan vara bra. Ett av målen med samtalen är att familjerna ska känna sig trygga med de matval de gör, oavsett vad barnet och familjen äter. Vi får ju ofta höra att, men oj, äter ni inte det där? Eller hur hanterar ni sådana situationer? Och det är faktiskt så att hon är inte intolerant mot någonting, hon kan äta allting. Så att... Och jag säger ofta att diabetesen påverkar inte vår vardag, att vi är precis som vem som helst. Men det är en sanning med modifikation, för att blodsockret, det påverkar verkligen vår vardag. För ligger inte lika bra i blodsocker så mår hon heller inte bra. Så det är viktigt att lära sig och ha kunskap. Hur påverkar snabba kolhydrater henne? Hur påverkar långsamma och med fett och proteiner beroende på vilken aktivitet hon ska ha? Så att det är med kunskapen som man får med hjälp av en dietist, så kan man verkligen få till att äta vad man vill. En del behöver knappt ändra på någonting när de får diabetes, medan andra har mer saker som de ändrar på. Det som det kan handla om är till exempel vad man dricker, eller vilken slags bröd man äter, eller hur mycket godis man äter. För lite större barn och tonåringar Så kan det vara jobbigt att föräldrar och andra vuxna plötsligt lägger sig i sånt som man har klarat väldigt bra förut alldeles själv. Till exempel hur mycket mellanmål man ska äta eller vad man äter när man är med sina kompisar. För länge sedan så trodde människan att jorden var platt. Mycket har ändrats. Även kostråden vad det gäller diabetes typ 1 har förändrats. Oberoende vad man har tidigare sagt så strävar både jag och Finn idag, 2013, efter att våra flickor ska äta så de växer och faktiskt helt enkelt bara mår bra. Vi utesluter varken kolhydrater, fett eller proteiner för något mål, för vi tror att växande barn behöver alla tre hörnstenar. Vi tror också att en enskildes diabetesbehandling är lika individuell som ett fingeravtryck. Och vi försöker alltid ha regelbundna matvanor. Vi anpassar flickornas måltider efter deras aktiviteter. Vi äter mycket fiber och dricker vatten eller mjölk till middagar. Vi uppmuntrar till att äta frukt och grönt dagligen. Vi försöker helt enkelt att leva lite sundare under veckorna och sen ger vi extra insulin till helgerna när det behövs. Som John Steinbeck sa, förmågan att idag tänka annorlunda än igår skiljer den vise från den envise. Alltså de kostråden vi följer idag kanske vi inte följer imorgon. Mat som anses lite extra bra vid diabetes är till exempel olika slags fullkornsprodukter, grönsaker, rotfrukter, baljväxter såsom ärter, linser och bönor, fisk och bär till exempel då. Och man måste inte tycka om allting som är nyttigt, säger jag ofta. Sen är det så att är det små barn med diabetes till exempel, små barn under 2-3 år eller någonting sånt, så är man ju väldigt försiktig med att rekommendera för mycket fiber och fullkornsprodukter.
När man behandlar diabetes typ 1 så handlar det alltid om att hitta balans mellan mat och aktiviteter och insulin. Och vårt mål är alltid att Nike ska slippa att ha svängande blodsocker och framförallt att slippa få känningar, både höga såväl som låga, för det mår hon ju inte bra av. Nästa gång ska det handla om röra sig, motion och aktiviteter. Hej då!